Jag kommer köpa många av min stans på gården. Ja, speciellt nu med de nya vägkanterna. Känner ni igen den här? Ja, just det. Men den här är av nu. Ja. Och har du tryckt upp skålarna till då? Vad har du tryckt upp den till då? Det är luftsedning på den. Okej. Man kan ju släppa ut luften. Så kan man välja lite vilken höjd man vill köra på. Det var ju... Mercedes-låt. Det är bara David som inte blir nervös när han kör. Han landar vissa ord. Jag tror att det här är en bra final. Jag sa att vi inte skulle göra det igen. Kolla Viggo. Vad gör du här borta? Ja, men kör på. Ja. Ska du runda bordet? Nej. Det är det. Den här ugglan. Visst är det fina? Wow! Den gör lite ljud bara. Du var lite nervös på riktigt. Ingen press. Sen har du, om du skadar ingenting. Ja, precis. Det såg ut som jag körde på. Kolla på det där. Känner det? Behövs inga batterier. Den är bara en bil. Och så har jag två där fram. Det skulle egentligen vara två där bak också. Jag hade bara